Google Maps har fått en hel massa städer med gatuvy numera. Jag hade faktiskt ingen aning om att det är så många. Jag upptäckte dem nästan på utav en slump faktiskt. Så här hittar du dem. När du är inne på Google Maps så finns det en liten gubbe här som nästan är ivrig och vill hoppa in i kartan. Klicka och ta tag i gubben och dra honom över kartan så ser du som blåa områden så här vart det finns städer med gatuvy. Stora delar av USA, bland annat London, Paris, Barcelona. Stora delar av Japan, Australien och Nya Zeeland har de hunnit med än så länge. Det blir lite slumpmässigt att bara släppa gubben i Australien och hoppas att jag hamnar på rätt stad. Så jag tar min gubbe och sätter tillbaka honom i hans lilla gubbfack. Se om jag kan få dit honom igen. Så. Och sen så tar jag först och zoomar in Australien ordentligt, för det var faktiskt Australien jag ville kolla på. Nu ska vi se, det blev kanske lite väl inzoomat. Jag zoomar lite ut igen. Och jag vill faktiskt till den här stan som heter Mildura, så jag tar och väljer centrera kartan här. Och så tar jag zoomar ett par hack till. Så där någonting. Jag kan ta och zooma pyttelite till. När jag har zoomat in lite rejält så här så att jag ser kartan över staden jag vill till, då tar jag min gubbe igen. Och när jag nu för honom över kartan så ser jag här alla gator som det går att släppa ner honom på. Och då kan jag helt enkelt ta och släppa min lilla gubbe, kanske här någonstans. Och det som då händer, det är att kartbilden minimeras och jag ser min lilla gubbe här stående på kartan. Och istället så har jag nu gatuvy över den gata där jag släppte honom. Och här kan jag snurra runt om jag vill, titta åt höger och vänster. Där det finns pilar så kan jag klicka på dem för att åka vidare längs med gatan som jag tittar på. Och jag kan också klicka och dra så här för att titta uppåt och neråt. Och jag tror att jag även kan snurra runt här. Jo, det kunde jag. Det kan ju vara lite svårt att hitta sig sin väg runt så här i okända städer. Så om jag vill få en lite bättre gatuvy, eller lite bättre kartbild menar jag, så kan jag ta och klicka upp kartan här och sen så kan jag zooma i kartan. Och så kan jag se till exempel att jag skulle vilja hit till Walnut Avenue. Då tar jag lilla gubben och sen så släpper jag honom till exempel här. Och som du ser så blir det en liten pulserande ring som visar var han kommer att hamna. Nu trillade han ner på en ny gata och jag kan ta och åka runt på den gatan. Och jag kan alltså leta genom att zooma i kartan. Om jag vill tillbaka så att säga ut ur gatuvyn så zoomar jag här. Minus zooma ut ur gatuvy. Och så kanske något zoom till. Zooma lite till. Så kan jag zooma mig ut och leta upp en annan plats att besöka. Men jag kan givetvis också helt enkelt skriva här vart jag vill. Till exempel till Paris. Paris, Frankrike. Inte Paris Café i Mildura. Paris, Frankrike. Och när jag har hittat till rätt stad så fäller jag in sökpanelen. Den här lilla knappen och så tar jag min gubbe och så tar vi och låter honom åka till Paris istället. Det stod en skåpbil i Paris. Jag tror jag får ta och rotera lite här så vi ser längs med gatan istället. Så, nu kan vi följa med den franska trafiken istället.